Hejsan, Sari ifrån Sari Stamping Studio här. Jag tänkte bara visa vad jag håller på med just nu. Jag började med att torrembossa ett vanligt vitt slätt papper med en embossingfolder som ser ut så här. Det kan vara lite svårt att se det nu, tyvärr så här, men jag ska visa upp emballaget alldeles strax så kanske det blir lite tydligare. Här har vi det fina mönstret. Och som ni ser så är det ju då järnek, holly på engelska. Och själva foldern heter då Holly Oval Frame. Och du hittar den hos Sari Stamping Studio. Det finns även några andra i den serien, men de hittar du tyvärr inte just nu i webbshoppen. Skulle du vara intresserad så är det bara att jag hojtar till så kan jag beställa hem dem. Så Holly Oval Frame. Och pappret kanske är 200 gram, 200 gram, någonting sånt där. Jag manglade igenom den en enda gång och den här texturen fick jag. Och jag började med att jobba in lite brun distressfärg längs kanterna med ett sånt här infärgningsverktyg. Och så kände jag, men det var fint. Men så kände jag att jag ville också testa den här fantastiska stansmannen från Rock Stamps. Som heter God Jul Giganten. Och som du ser, alltså den är ju gigantisk. Den är jättestor men fantastiskt fin. Så den kan man ju inte låta bli och jobba med, känner jag. Den är ju fantastiskt fin. Och på något sätt så känner jag att okej, jag fortsätter jobba med den här. Jag smetade på lite sånt här. Jag tänkte att okej, om inte det... Ja, nej just det. Så här var det ju. Jag började med att jobba in med distressfärger här i botten. Så kände jag att jag ville faktiskt testa och se, går det att använda de här som målarfärger? Och då jobbar jag in två olika nyanser. Jag tog upp lite grann ur vardera burk och spädde ut med vatten. Sprayade lite grann och jobbade in med pensel och sådär. Och fick det till att funka. Jag kan väl inte tycka att det här är det snyggaste just nu, men jag ser i alla fall att det fungerar. Det som är grejen med de här, nu har jag faktiskt tagit bort det här folieskyddet här. Och jag har använt en krok bara för att kunna dra den runt. Och sen har jag stoppat in den här foliebiten i här i. För att undvika att den här mosen torkar fortare än nödvändigt. För tyvärr är ju detta en produkt som torkar snabbt i kontakt med luft. Så den behöver verkligen tätas för att kunna behålla sin fuktighet. Jag tror i och för sig att man kan behålla fuktigheten lite längre om man emellanåt sprayar lite vatten och håller blocket stängt. Och det här kanske man kan göra en gång i veckan eller någonting, men det vet man ju själv med sig att det kan vara ganska svårt att komma ihåg sånt. I vilket fall, skulle det då hända dig att den här torkar precis som mina andra ifrån vad de nu hette en gång i tid, Inca Gold, de har ju verkligen torkat. Det går ju fortfarande att använda dem som till exempel akvarellfärger eller sådär. I och med att de är vattenlösliga så kan du ju alltid ta och blöta ner en pensel och sätta igång färgen. Du kommer dock inte få den här krämiga konsistensen, för har den väl stelnat så har den stelnat. Men då har du ju en gammaldags hederlig liksom färgpuck som du kan jobba med. Så släng inte bort dem. Och det här liksom känns... Okej, så tänkte jag att okej, jag testar. Just det, en sak till. Det här är ett akvarellpapper. Och akvarellpapper är ju gjorda för att verkligen kunna ta emot mycket väta. Och det kanske också bidrog till att det blev det här resultatet. Däremot, när jag jobbade in färgen i ett tunt lager på här så tänkte jag, wow, men det blir ju riktigt snyggt. Och då fortsatte jag att gå vidare. Jag tror att det var den här. Så att nu har jag använt mig av de här fina metallicfärgerna. Och sen så vågar jag mig faktiskt på att även jobba in sånt här som heter då Black Ash. Och jag blandade ihop den bruna och den svarta askan. Och så fick jag en liten mjukare grå färg. Och då penslade jag det lite slarvigt över. Och då tänkte jag, men herregud, det här ser ju ut som lite valnöt. Så det var ju riktigt häftigt. Och sen har jag givetvis också tagit med fingret ur den här burken. Och jobbat in lite grann på den här texturen så att man får det här fina skimret. Och givetvis, dessa är ju inga matta färger, för det är ju skimrande moser skulle man kunna kalla det. Och då blir ju hela den här väldigt skimrande. Det var ju mitt startskott till den här, för jag kände att jag ville ändå testa att göra den här lite annorlunda. Så hur ska jag kunna få den att funka? Jo, då stansade jag ut den en gång och lät
papperna, eller pappersbitarna var kvar i pappret. Och så gjorde jag samma sak som de med de andra. Med den här fina färgen. Som heter aquamarin. Och tog lite grann och spädde ut med vatten och penslade på. Och så målade jag på själva figurerna som sådana. Därefter har jag gått in och kanske tagit lite grann av resterna av den här lite gråbruna blandningen. Och dragit på lite slarvigt för att få lite liv i själva färgningen. Vad jag har gjort mer, det är att jag har stansat ut den här 4 gånger. Och limmat ihop alla. Så att jag har fått det till en ganska så tjock sticker. Och det är ju ett ganska så käckt tips. Om man nu till exempel tycker om figurer som man bara har tunna stansmallar till. För tunna stansmallar, då kan du ju inte tränga igenom till exempel chipboard. Chipboard, och då måste man ju ha en tjock stansmall som verkligen kan tränga igenom lite tjockare och kraftigare material. Men det här är ju faktiskt ett sätt att kunna göra dina egna nästan faux chipboard-dekorationer. I och med att du kan limma på hur många lager som du vill. Eller så många lager som du vill, om det ska vara korrekt svenska. Och min tanke med den här är väl att jag ska göra något liknande detta. Vad tycker ni? Alltså, tycker ni att det här skulle kunna funka? Jag är lite sådär, ibland är jag ringrostig och kommer faktiskt inte igång. Så då måste jag liksom kämpa och kämpa. Jag har hållit på igår också och färglagt figurer och grejer. Och det blir inte så bra. Men så tänkte jag, vi får göra något annat då. Men när jag tittar på den här så här i skärmen så ser det ut att kunna bryta ganska bra. Det här fina grönturkosa bryter av fint mot det bruna. Så inte helt fel. Det som också är fördelen med den här stansmallen, kommer jag att tänka på nu. Den stansas ju ut i ett enda svep. Du får ut båda orden. Du kan välja att dela på dem. Så att du får att det täcker upp ett sånt här kort. Och helt ärligt, det krävs kanske inte så himla mycket mer för att det här kortet ska kunna bli komplett. Du kan använda det lodrätt så här. Du kan givetvis också vända på det och använda det så som det är tänkt. Ser ni mina citattecken här nu? Eller vad det ska kunna kallas för. Så då skulle man ju kunna lämna på den så också, om man kände för det. Givetvis kan man fortsätta vara med den här, men det var här jag var idag. Innan jag går iväg tänkte jag att jag skulle också dela med mig av vad jag har gjort mer. För inte nog med att jag har målat och kladdat och kletat här. Jag har även använt mig av den här färgen tillsammans med en liten bit kökssvamp, en sån här Scotch Bright, ni vet. Duttat den där och sotat in kanterna så här då. Men sen har jag också dragit den runt kanten. Så här, lite slarvigt. Och även jobbat in lite grann på ytan. Så man framhäver texturen lite grann. Och här gäller det då att man inte går dyker in med dynan. Utan att man håller den i samma plana nivå som själva embossingformen. Så att man inte får allting helt grått eller svart. Det här är ju en grå dyna. Morning mist. Det är jättefin färg tycker jag personligen. Så det var där jag var lite grann. Så kanske lite tips och tricks för er som är lite julpysselsugna. Tack så mycket. Hej hej.